natten embruando andra är fast i misären. Varför är det så jag har krigat för länge? Jag kär LOL med kraft. Vad ska vi göra mer? Jag klarade allt utan problem. Att skratta bort smärtan var min enda lösning. De kallar mig för jobbig, jag såg det som belöning. Löning, jag trodde de var en störning. Störning.